Så går det ytterligare en dag och vi kommer närmare det viktiga val som vi har framför oss i höst. Valet mellan frihet, att själv bestämma, eller en politik där det är makthavarna som ska styra ditt liv. Folkpartiet är ett liberalt parti. Det betyder att vi tror på den enskilda människans förmåga och lust att välja själv. Rösta på Folkpartiet.